SLU Campus Alnarp, en experimentell plats för hållbart liv, grundad i vetenskap och utbildning. Alnarps campus är byggt för att förändras. Här skulle man visa det allra senaste i trädgårdsanläggningsmode och de mest intressanta träden för utveckling av skogsparker i staden, precis som de mest ändamålsenliga kostallarna och allt som skulle ingå i ett modernt och framåtsyftande lantbruk, djur, fältodling, trädgård och allt som hörde till. Lantbruksinstitutet byggdes på mitten av 1800-talet som en mönstergård, ja, som ett idealsamhälle skulle man kunna säga, för att visa alla möjligheter som jorden gav i en tid då lantbruket utvecklades till Skånes största industri med oräkneliga spin-off-effekter för olika sorters förädlingsindustri, för utvecklingen av transporter till lands och till havs och med järnvägar och stora hamnar som sammanlänkande nätverk. Hela den ursprungliga planen för Alnarpsinstitutet beskriver egentligen hur det traditionella jordbruket genom mönsteranläggningar som Alnarp var på väg att utvecklas till en vetenskap, och pedagogiken var uttänkt redan för de första elevkullarna. De skulle helt enkelt lära sig nya vetenskapliga brukningsmetoder genom trial and error. Alnarpsparken skapades ju under slutet av 1800-talet när slottet stod färdigt. Och den skapades ju ur Alnarpslunden, alltså en skog som har funnits här sedan senaste istiden. Och de här ängarna och 150-åriga träden och äldre än så. Det här samspelet, det skapar en oerhörd artrikedom och en stor biodiversitet som är jätteviktig. Och extra viktig när det trycker på bebyggelse och jordbrukslandskapet och allting runt omkring. Jag heter Marie-My Bergqvist och jag jobbar inom odlingsenheten som driftledare för parken och sortimenten. Våra sortiment, de vedartade och örtartade, det är levande undervisningsmaterial för studenterna här på SLU. Jag heter Alexandra Nikolic och jag är driftschef på odlingsenheten på Campus Alnarp. Vi utvecklar och förvaltar utemiljön och odlingsfaciliteter. Odlingsenheten erbjuder spetsforskning och avancerad undervisning för våra forskare och studenter. Alnarps landskapslaboratorium är Europas första och mest välkända landskapslaboratorium. Och det som är unikt med landskapslabbskonceptet är att vi i skala 1-1 kan testa en rad olika lösningar om hur vi kan skapa mångfunktionella landskap. Jag heter Björn Wiström och jag jobbar som lärare och forskare på SLU kring vegetationsbyggnad, och jag är också koordinator för Alnarps landskapslaboratorium. Landskapslabbet gör en stor skillnad genom att vi kan både visa för studenterna på möjligheter till hur de kan gestalta och jobba mer hållbart med olika landskap. Men det är också att vi kan bedriva en forskning som är relevant för forskare, andra forskare och praktiker. Men också att vi kan visa praktiker hur man kan implementera den här forskningen på plats i det verkliga livet. Jag heter Erik Svensson och arbetar i landskapslabbet med att sköta det och utveckla det, har gjort det i 15 års tid. Det roligaste med labbet är att det är tillåtande, att det är lekfullt, att det är undersökande. Det som driver mig att arbeta med labbet, det är att få vara en trädgårdsmästare som arbetar med både träd och vatten och ängar. Ett helt landskap. Det fantastiska i att jobba i landskapslabbet är att man får väldigt fria händer och att man får jobba utifrån platsen. Man står på platsen och gestaltar. Så det är oftast ingen skrivbordsprodukt, utan man är där ute och jobbar och sätter ut och ser vad som blir bra. Jag heter Jitka Svensson, är landskapsarkitekt och lektor och sysslar främst med gestaltning, vilket innebär att man ger komplexa problem en fysisk form. Jag heter Gunnar Söven och jag är forskare inom miljöpsykologi och ljudmiljö.
Jag arbetar med SLU multisensoriskt utomhuslaboratorium, Sensula, under ett par år. Jag heter Caroline Hägerhäll och jag är professor i landskapsarkitekturens miljöpsykologi. Jag är också projektledare för SLU multisensoriskt utelaboratorium som vi brukar kalla för Sensula i vardagen. I Sensula så har vi möjligheten att förstå vad det är i miljöer som påverkar människor på olika sätt. Vad det är som potentiellt kan göra att människor mår bra och vilka faktorer som i vissa situationer gör att människor mår dåligt av miljöer. Det synsättet som vi har i Sensula är ju helt omvänt det man brukar ha i ett experiment. Därför att i ett experiment så försöker man ju att dela upp det som händer i bitar som man kan kontrollera. Alla saker är en variabel och en annan variabel. Men i vårt projekt så bejakar vi ju den här komplexiteten. Det är den vi vill ha. Även om det då ju blir mycket besvärligare att veta vad som orsakar vad. Det betyder också att med det här labbet och det här angreppssättet så kan vi inte bara fördjupa den kunskapen vi redan har ifrån kontrollerade experiment, utan det kommer också ställa helt nya frågor potentiellt som beror på den här komplexiteten. Saker som vi inte har kunnat få upp ögonen för eller heller inte har kunnat studera på något sätt i den här traditionella experimentella miljön där man delar upp företeelser i små stycken och också försöker att studera alla de här små bitarna var för sig. Vi har en fantastisk lyx som universitet och som campus att vi har mark. Magnoliaskogen har sitt ursprung från ett selektionsarbete. Men det här är också ett av de största selektionsprojekten kring magnolier i hela norra hemisfären. Jag heter Henrik Sjöman, jobbar här på Alnarp som lärare och forskare med inriktning växtmaterial och vegetationsbyggnad. Genom att magnolia växer naturligt aldrig som enhetliga bestånd utan som enskilda individer. Att här ha en hel hektar bara med magnolier, det är ju alldeles fantastiskt. Jag skulle säga världsunik. Och här har vi möjligheten att kunna förbättra ett magnoliasortiment som är mer pålitligt för svenska förhållanden. Det är få träd som kan bjuda på en sån fantastisk blomning och en exotiskt uttryck. Börjar växa till sig, börjar blomma, visa vilka de är. Uttryck som man inte alls kunde tänka sig när vi höll på med det här selektionsarbetet med korsa och hybridisera. Men också hur platsen används i undervisningen på Alnarp. Plantskolefälten etablerades i samarbete med plantskolindustrin här i Sverige. Det är en kombination med produktutveckling. Samtidigt så har vi ett väldigt stort forskningsfokus ute på försöksfälten. Att kunna ha de här långsiktiga försöksverksamheten. Och det är viktigt när vi jobbar med den här långlivade organismer. Vi behöver 10, 15, 25, 50 år innan vi kan på allvar säga att det här är bra grejer. Så vi behöver framtidssäkra ett växtmaterial för framtida användning kring deras kapacitet att hantera torra, utsatta, varma miljöer eller kunna leverera specifika ekosystemtjänster som vi successivt utvärderar för att förhoppningsvis kunna lansera dem och därmed göra tillgängliga för den svenska landskapsarkitekturen. Så vi är definitivt ett vackert, användbart hortikulturellt centrum. Definitivt. Nationella genbanken är väldigt unik för att vi bevarar inte bara frukt och bär och köksväxter utan vi bevarar även prydnadsväxter. Och det tror jag att vi är en av de få genbankerna i världen som gör. Och det som också gör oss unika det är att vi bevarar historierna om växterna, om personerna och hur de har odlat dem. Ofta är det äldre kvinnors historia som idag inte finns nedtecknat. Hur de har använt dem, hur de har skött dem, hur de har odlat dem och ofta i flera generationer tillbaka. Karin Persson heter jag och kommer från Nationella genbanken för vegetativt förökade trädgårdsväxter. Och där jobbar jag som genbankskurator. Anledningen till att Nationella genbanken anlades, det beror på att POM, programmet för odlad mångfald, hade landsomfattande inventeringar i början av 2000-talet. Där vi letade efter äldre trädgårdsväxter runt hela landet. Det var viktigt av flera olika anledningar. Ett är ju att vi vet inte de här genetiska resurserna. Vi vet inte vilka gener vi behöver i framtiden på grund av klimatförändringarna. Och försvinner en sort så ja, då har den försvunnit.
Jag heter Kimmo Romponen. Jag är forskare och växtförädlare vid SLU. Nu har vi påbörjat flytten av växtförädlingsprogrammet kring äpple från Balsgård till Alnarp. Den kommer att göra det möjligt att bedriva både undervisning och forskning för att bedriva framtida effektiv växtförädling av äpple. Jag är övertygad om att vi genom växtförädling kan bidra till att skapa förutsättningar för hållbar svensk äppelodling. Det gör vi genom att ta fram sorter som är klimatanpassade, som är friska och som har de kvalitets- och lagringsegenskaper som krävs för att äppelodlingen ska bli lönsam. Det var väldigt kontroversiellt när jag ritade Gunnars trädgård på 90-talet. Så här kunde man inte göra, sades det. Så kan man inte göra en plantering. Men nu finns det som ett levande bevis på att det faktiskt går. Och idag planterar man mycket mer på det här sättet. Jag heter Anders Folkesson och jag är landskapsarkitekt och jobbar som lärare här på SLU. Och jag undervisar bland annat i växtkomposition. Jag hade som uppdrag att rita Gunnars trädgård och miljön kring Alnarpsgården. Jag ville skapa något som knöt an till den gamla trädgården men göra något som var väldigt nytt och modernt också. Min förebild till den här planteringen var en medeltida målning faktiskt med ett vilt örtflor i botten som vilken det reste sig ståtliga fägrarna perenner. Och jag ville göra någon slags modern variant av det där. Trädgårdslabbet ger ju möjligheten att som student i kurs komma upp och använda kunskap i handkraft. Det ger forskare möjlighet att sätta igång en förstudie eller ett försök. Och det ger möjlighet att använda den kunskapen som finns hos de som jobbar på trädgårdslabbet. Fredrik Alfsson är trädgårdsmästare och jobbar på trädgårdslaboratoriet. Min roll på trädgårdslabb är att hjälpa och ge stöd till forskning och till undervisning. Det som gör trädgårdslabbet unikt är att det är en yta där alla faciliteter finns. Alltså man kan göra mellanstora försök till små försök. Där finns all infrastruktur finns, där finns vattenutdraget och där finns körvägar. Det vi vill ge forskarna är faktiskt att de redan kan komma till ett dukat bord med, där allting redan är färdigt. Och där de själva bara kommer in och gör precis de sakerna de själva är väldigt duktiga på. Mitt namn är Johannes Albertsson och jag är anställd som forskare här på Sveriges lantbruksuniversitet. Min roll på Lönstorp är att jag är stationsföreståndare. Lönstorp är en forskningsstation där vi har ungefär 80 hektar som vi har till för fältförsök. På Lönstorp har vi också byggt upp en infrastruktur som forskarna kan använda. Vi har organisationer, vi har studenter och sen har vi forskare. Så det gör att det blir väldigt spännande arbetsmiljö just på stationen. Jag har bland annat med ett projekt som heter SITES, vilket står för Swedish Infrastructure for Ecosystem Science. Där vi också samlar in data som vi är fritt tillgängliga för forskare att använda. Vi har också med ett världsomspännande projekt som heter LifePlan som försöker kartlägga livet på jorden. Och vi på Lönstorp samlar in insekter och sporer till detta projektet. Och vi tycker det är viktigt att vara med i den typen av projekt eftersom vi vill se hur dessa parametrar påverkas av de åtgärder vi gör i jordbruksmarken. Jordbruksmarken är ett system där vi faktiskt gör åtgärder hela tiden. Vi sår, plöjer, skördar och sånt. Så vi fick faktiskt slåss för att vara med i projektet. Ja, eftersom vi har marken, vi har kompetent personal och vi har en bra maskinpark som möjliggör det för forskarna att utföra jordbruksforskning som är relevant både för dagens frågeställningar men också framtidens. Digitalization is a key to solving challenges, future challenges related to climate change. So in and around SLU Alnarp, we do have several hundred hectares of cultivation land. My name is Akash Chaude. I'm a senior lecturer at SLU. We at SLU, we have an excellent opportunity to use our area to apply these methods and make that data public through digitalization. What if we could use some part of that land as a window, this unique resource we have, which is the cultivation
land, at least some part of it, to do research that can be made publicly available. Biotron was built few years ago. It is state-of-the-art, high-precision plant cultivation and experimentation facility. My name is Ramesh Vetukuri. I work as a Biotron development leader. It's the happening place for cutting-edge science, growth chambers or climate chambers, where we can control every parameter of a climate that you can think of. Researchers use it for either to grow plants with climate change, pests and pathogen problem, invasive pests. So being part and collaborating and helping them gives me a great joy and also great support from my team in the Biotron. It's a very exciting feeling to be part of a cutting-edge science, to work with exciting researchers, and also to think of solutions for sustainable and climate-resilient, climate-smart agriculture. Min forskningsgrupp har arbetat med myggor sedan 2004. Och forskningen går ut på att förstå hur myggor använder sig av dofter för att hitta olika typer av resurser, äggläggningsplatser etc. Och vi studerar detta från olika perspektiv, allt från det molekylära ut till fält. Mitt namn är Rickard Egnell, jag är professor i kemisk ekologi. Vi skapade vindtunneln för att vi ville studera myggornas beteende i stor detalj. Vindtunneln är ganska unik i sitt slag. Det är en av tre som finns i världen. Förutom den klassiska typen av beteendeanalyser kan vi undersöka hur olika klimatfaktorer påverkar myggarnas beteende. Exempelvis så vet vi att ozon direkt kan påverka doftämnena som finns i de dofter som myggarna reagerar på. Så är vi intresserade av att undersöka hur klimatförändringar påverkar myggornas och andra insekters beteende. Under min doktorandtid jobbade jag med att utvinna proteiner från olika sorters grön biomassa, till exempel sockerbetsblast och olika sorters gräs. Och vi utvecklade proteinfabriken för att kunna utvärdera den här processen i en större skala. Vi ville se om den alls funkar, vilket den gör, och om det skulle kunna göras bättre på något sätt. Jag heter Anna-Lovisa Nynäs och jag jobbar som forskare på SLU. Vi var ett helt team som tillsammans byggde upp pilotanläggningen, som vi också kallar proteinfabriken. Vårt mål med proteinfabriken är att få fram hållbara proteiner, gärna lokalt producerade. Och de här proteinerna skulle sedan kunna användas som livsmedel direkt eller som foder åt till exempel grisar och höns. Och på den här platsen kan vi utföra experiment i ganska stor skala som hjälper oss att nå vårt mål, nämligen att få hållbar mat. Green Innovation Park, det är platsen för samverkan och gemensam kunskapsutveckling mellan näringsliv och akademi. Jag är Niklas Östlund och jag arbetar med att utveckla Green Innovation Park här på Campus Alnarp. Vi gör skillnad genom att vi skapar möten och målet är att det ska leda till fler innovationer för en hållbar utveckling. Jag heter Gun Hagström och är verksamhetsledare på SLU Food Lab här på Alnarp. SLU Food Lab är ett storhushållskök där det finns en hel del utrustning. Och sen finns jag där som har lång erfarenhet inom livsmedelsindustrin, framförallt inom ingredienssidan. Det som är unikt med SLU Food Lab är att vi kan ha praktisk undervisning i storhushållsköket. Där kan vi ha upp till 15 studenter som kan göra olika moment från råvara till färdig produkt. De får en aha-upplevelse hur viktig kvaliteten är, alltså från råvara till färdig produkt och hur enkelt eller hur svårt det är att förädla en råvara till en färdig produkt. Men framförallt studenterna är helt fantastiska att möta. De är så inspirerade efter en dag på Food Lab. Hi, my name is Ingrid and I'm the chairperson. I am Leon and I'm the production manager. My name is Joel and I'm the treasurer. Hi, I'm Claire and I'm the secretary and communications manager of Alnarps Agroecology Farm and we are all students of SLU. Alnarps Agroecology Farm was created because students from the Agroecology Master's program here at SLU wanted a space to put theory into practice. And that's when they started looking for land and they found it and they built their own farm. Alnarps Farm makes a difference here at campus because it provides a safe space to trial and error our freshly learned scientific ideas and test them in reality.
Our driving force is to build a farm based on agroecological principles, and that means that it's environmentally sustainable, economically viable, and socially just. And it's also in the nature of agroecology that we have people from all different kinds of backgrounds, geographically and academically, and that also makes the space so unique, I think. What makes me the most proud, I would say, is what we've been able to achieve in just 1.5 years. Besides that, also the fact that we are making a change. It's not just pointing fingers. We are the change. And the people that engage with our farm, that continuously, they come back, they seem to really enjoy it. And that for us is a cue that we are headed in the right direction and doing the right thing. Alnarps campus är en fantastisk miljö som byggts upp och byggts om och planterats för sitt utåtriktade ändamål under sisådär 150 år. Det är vår forskningsmiljö. Och parken och fälten är vår utomhussal där studenter och lärare varenda dag rör sig runt för att lära sig och lära ut hur man känner igen och kan använda växter och träd i både gamla och nya sammanhang. Varje termin kommer nya studenter som söker sig hit och har nya idéer om hur vi ska kunna leva tillsammans i framtiden i allt mer spännande och smarta miljöer. Och nya idéer bubblar säkert redan där ute. Jag heter Åsa Klintborg Alklo. Jag är forskare vid SLU och trädgårdshistoriker. I think Alnarp SLU has an amazing precondition to tackle the current challenges of our times, where especially universities have a main role to play as objective, neutral, long-term approach, because you have amazing campuses. You have a very specific profile in landscape and agricultural topics. So this is to use. It's a very unique possibility and it's a very unique knowledge. slu.se/alnarp. SLU har en nyckelroll i utvecklingen för hållbart liv, grundad i vetenskap och utbildning. Producerad i samverkan mellan Advant, Filmbruket samt Ryan Davidson, Anders Rasmusson och Kristina Santén från Fakulteten för landskapsarkitektur, trädgårds- och växtproduktionsvetenskap, LTV. Tack till alla deltagare från LTV-fakulteten. SLU 2023.